Hej kära vänner, här sitter Sebastian och jag och vi har faktiskt glädjande nyheter till er alla. Det är nämligen så att jag och Sebastian har fått vara uppe hos pastor Janne och träffa honom på sjukhuset. Och han är faktiskt i ett helt nytt läge. Vi fick faktiskt ha ett långt gott samtal med honom och kunde prata om allt möjligt och kunde hålla goda längre konversationer med honom. Så som ni förstår så är det nästan svårt för oss att ta in och vi är otroligt glada för möjligheten att verkligen kunna prata med honom på det här sättet. Mm. Sen har han ju då ingen minnesbild av olyckan. Han upprepar sig lite grann och har svårt att komma ihåg vissa namn helt enkelt då. Och det är ju också så att rehabiliteringen i det naturliga är lång, så låt oss verkligen fortsätta att be för pastor Janne och lyfta upp hela familjen. Mm. Ni ska veta det också, att han talar så gott om er som församling och saknar er och ber också för er. Det var väldigt speciellt att möta honom på det sättet, där han bara liksom ligger och ber för oss också. Men i allt detta så är han också otroligt tacksam för era förböner. Att ni fortsätter att be för honom, och han var också väldigt rörd över både era böner, våra förböner, men också förböner från hela Kristi kropp. Så vackert. Mm. Och i nuläget så är det ett fåtal av oss pastorer och självklart av familjen som besöker honom. Så att alla andra förfrågningar i nuläget undanbedes. Men det allra viktigaste vi kan göra nu, det är ju självklart att tacka Gud för detta. Men också fortsätta att be. Låt oss be verkligen för vår älskade pastor Janne.